Nu Björn! Okej, men du måste också med. Ja, men jag kan inte göra så. Vem skulle vi så skriva nu? Då har Peter Sundberg framför dig. Det kanske finns hans pambi. Ja, gör. Ja, du vet men vad jag menar. Men ta kort då, vad fan sitt! Korto! Jävlar mycket. Ta det! Le inte då. Nu filmar ju istället. Vad fan! Jävlar, det är det värsta i hela världen. Jag har varit med.